Bra dag, igen. Ja, men det är kul att de är med och fightas där uppe. Det var kul, va? Ja, det var det. Så helt plötsligt när vi typ 12, då bara, oj, hon tar det här. Då. Så sänkte det sig så jävla tydligt. Ja, jag hade bestämt att det skulle jag våga bli riktigt trött. Ja, det gör du. Ja, damerna är ju kanon. Det är trevligt att de... roligt att kalla framförallt Charlotte att hon kunde... efter förra helgen då, så att det tror jag kändes jättebra för henne. Syndes på henne också. Ebba är ju med där, så det är ju jäkligt starkt. Och Ida gör ju ett jädra bra jobb. Trampa är det sättet på mig. Tack. Det är bra att cykla. Nej. Man fastnar i den. Du är inte en cykeltävling då. Vad har loppet där? Stabilt. Nej, men det var det. Tappade lite på slutet, men ändå. Men små är bra. Det var rätt tajt. Det var kanske inte fanns den där sista fartökningen. Försökte väl tuffa på. Inte kanske som SJ, de brukar inte gå i tid, men jag försökte hålla min tid. 12, nöjd med placeringen, men hade väl... När man ser att det bara 5 sekunder upp i topp 10 så blir man så fan också, men jag gav det jag hade idag. Men det känns positivt för morgondagens affär. Eller? Ja. Eller?